Tjena mina fans och varmt välkommen till en ny video på min YouTube-kanal. I dagens video tänker jag testa något som heter Diamond Red Pix Stickers. Det är något liknande som jag testat, tänker jag. Så här. Så är det inte någon bit inne i. Du då? Yoghurtsmak. Tror jag vanilj inne i. Recommendation. Choklad. Hur mår ni förresten? Och vad har ni gjort? Och kul att äta. Så, då blir det klart helt enkelt. Jag hoppas att ni gillar videon. Så glöm inte att likea, kommentera, prenumerera. Så ses vi nästa video. Ciao, ciao.